Har du fiskepuls nu eller? Kolla in den där. Den är större. Now, now we're fucking talking. Den här är fin. Mycket fin. Ska du hova, Magnus? Lite irriterad på att jag har propellen där nere. Åh, herregud. Du måste ju inte gå där. Vilken då. Jävla fisk. Ha. Vänta. Ska jag gå undan med den? Jag får ställa mig lite bort alltså. Åh fy fan, vilken fisk. Herregud! Vilken fisk! Har du sett vilken fisk? Hur stor är den? Den här är 60 plus. Vilken jävla öring. Ja, det var en himla fin fångst. Vacker fisk. Hej då. Får du ut och leka med dig? Jag med dig.